kan ju inte få en cigarett på så. Ja, du kommer få. Här morsan, det här va. Du kör upp de här två ändarna så du får gnista och så tänder du på gnistan där. Farsan lärde mig det här. Så, emot med dem bara. Farsan lärde mig det. Vad fan gör... Du ska inte sätta ihop dem, det blir kortslutning. Ska jag byta proppar i det här huset? Jag vet inte var det finns proppskåp här. De ligger ner i källaren, går ner för trappan till vänster där bara. Och hur kan du veta det? Mm. Blev du imponerad va? Mamma kan proppskåpa så. Jag kan proppa, jag hade en i benet förut men den pillar jag bort med en stoppnål. Snabbare på, jag är i röksugan. Jag måste få röka bubben! Ja men... Nu lyser det! Nu slocknar det! Men vad fan är det där? Yes. Oh. Håll isär ändarna! Jag gör det! Nu lyser det! Va? Nästan brann det! Hör du vad jag säger? Isär! Nu lyser det! Fan! Ja, men nu slocknar det igen! Sätt på proppen! Jag fixar det här nu! Så! Nu lyser det!